Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Ett paket som jag har fått från Tradera, eller ja, en privatperson som har sålt på Tradera. Och vad är nu detta? Ja, vilket kalasfynd! Jag skulle ju köpa den här Black Widow på 4K, tänkte jag. Ja, den kostar 279 kronor. Tänkte jag, men jag går ut på Tradera och kikar. Hittar jag en inplastad och allting. 230 kronor med frakt. Men det ska höra till saken att det var två filmer till också. Det var Doctor Strange. Den kostar 149 kronor. Och sen var det en film till. Det var den här Shang-Chi. Ja, ni får ju se sen. Den kostar för övrigt 300 kronor och 77 öre om jag skulle köpa den ny idag. Så alla de här filmerna som jag fick för 230 kronor, de hade alltså kostat mig 728 kronor om jag hade köpt de nya. Ja, nu var ju det här auktion, så jag hade ju en himla tur att jag lyckades vinna den här auktionen. Och det var väldans vad det var väl paketerat. Det var silvertejp här och... Ja, nu sliter vi lite här. Oj, ja han har... Jag tror han har haft i extra bubbelplast till honom. Det ska ju höra till saken att det var ju inte begagnade filmer. De är ju inplastade till och med. Ja, det är ju helt sanslöst bra pris skulle jag vilja säga. Jag betalar alltså mindre pengar för tre filmer än vad en kostar. Den här skulle ju jag köpa, tänkte jag, för 279 och så får jag tre filmer för 230 kronor. Och... Det skulle ju vara svensk text och allting. Ja då, det stämmer bra. Så det var den jag ville ha. Den här filmen... Den har jag ju förvisso redan. Men på 3D. Men jag känner att den där har jag väl ingen användning att ha. Så den... Ja, den kommer jag väl att sälja igen. Men jag menar, styckepriset har varit 76 kronor och 66 öre. Det är lite svårt att gå minus på de här filmerna då. Och ja, det är ju svenskt tal på den här då, så det är inga konstigheter. Men under 80 kronor för en 4K Blu-ray, det är sanslöst bra pris. Jag hade väl kanske tur att det inte var någon som bjöd över. Och sen har vi den här, ja, det är svensk text på den här också. Och den här finns bara på Amazon att köpa. Och det kostar den ju över 300 spänn, bara den här filmen. Den har utgått överallt annars. Så alltså bara den här filmen skulle jag ju, ja, lätt kunna sälja för samma pris som jag gav för alltihop. Ja. Det är lite häftigt att kunna fynda så otroligt på Tradera ibland. Och jag menar... Varför köpa såna här nya filmer och sen sälja iväg dem så jättebilligt? Eller så har de köpt dem på någon galen rea någonstans. Eftersom den här är mer eller mindre utgått och... Ja, den här finns bara att köpa på ett enda ställe som tar 149 kronor. Den har jag faktiskt bara hittat på CD-on. Annars verkar den ha utgått överallt annars också. Så det är ju lite äldre filmer. Så det kan ju hända att de har hittat någon sån där tokrea någonstans i någon fyndlåda. Och fått det väldigt billigt, så de tycker att ja, men det är jättebra pris. Ja. Det var väl egentligen allt. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Hej då!